halv över kraftledningen här, men de går långt förbi oss. I silhuett kommer en till in. Och närmast mål, och det är mål! Ja, det var ju synd. Osäkra. Och puls. Två sköna kickar liksom. Men icke skjutbara. Där de gick. Igen. Mål. Hundarna tog upp precis här inne i såten. Och nu la de av. Tystnade. Vi står i en kraftledningsgata här, vilket är jättebra. Djuren vill alltid ur såtarna när det är hundar som är jobbiga där inne liksom. Och kraftledningsgator är bra för att det inte är så långt till nästa skogsparti. I en kraftledningsgata. Och här står vi, och mycket riktigt så kom det ju 3 hjortar även om de kom. Där vi inte kunde skjuta dem. Vi har vinden i nyllet, vilket är toppen. Djuren får ingen vittring av oss. Vi har en förbjuden skjutriktning, och det är dit. För där står min nästa passgranne åt det hållet. 300 meter bort. Sen har vi ett fält här nere som de kan komma ut på. Men då har de en bit att gå till nästa skogsområde. Så att kraftledningsgata är alltid väldigt, väldigt hett. Okej, då bryter vi första såten här. Och 0 för oss, men typ 10 till de andra. Det har smält ordentligt, och jag kan tänka mig att det ligger en 10 vilt. Och då pratar vi dovvilt. Kul! Fasiken, vilken morgon. Ja, underbart. För dagen. Såt nummer 2 börjar alldeles strax. Och nu står vi mitt i skogen, vilket är jättebra. Då är man nära djuren. Det är här de är. Även om de vill ut när det blir drev, så kan de mycket väl stanna och snurra runt. Och vi står högt. Det är också bra. Viltet gillar gärna att gå högt för att ha koll. Sen sticker de ner, men det här, det är toppen. Och vi har bra kulfång neråt. Inte så mycket uppåt, men lite i sida och mycket ner. Så det här tror jag på. Jag tror så mycket här. Med mig på pass idag så har jag John som är 17 år gammal och ska ta jägarexamen. John är inte bara här för att lära sig. Han är även här för att jobba, så han håller i kameran. Och här är han. Det känns underbart att ta med sig unga människor ut och lära dem allt om jakt. Hundarna kommer släppas ifrån öster och väster och gå så här kors och tvärs, huller om buller. Vinden kommer från öster, så att med lite tur så kan även viltet komma därifrån. De här, något som att om de inte kommer ner i sänkan där vi har kulfång. Kommer smygande där. Så. Kalle från Lubbe skjutit på en hjort
och jag tror att den ligger. Nu kommer en hund där i spåren på hjorten som jag precis sköt. Duktig liten kille. Väldigt svårt att hitta den. Tog spåren vägen? Tog den vägen? Ska du hitta den? Den ligger där, gubben. Där, ja. Duktig. Nej. Var ligger... Där är den, ja. Duktig. Bravo. Nu är det fullt rev bakom oss. Det verkar vara 2 hundar på samma djur. Eller samma grupp eller vad det nu är. De går på andra sidan kullen så vi ser inte vad det är för något. Men det kan dyka upp när som helst. Det verkar gå lite bortåt där. Men jag vet, kan komma tillbaks. Det kan vara dem. Jag får en liten lucka på en kalv som faller i skottet. Resten av gruppen försvinner. Och vips så kommer ett rådjur i pass. Men det passerar tyvärr utan kulfång så att jag får helt enkelt avstå. Det är en hund nedanför den så den kan skrämma hit rådjuret. Bara helt stilla. Nu kommer det hitåt. Nu kommer det hitåt. Så nära viltet, så mycket kontakt. Vi stannade här i silhuett och stack iväg tillbaka i silhuett. Herregud alltså. Hjälp. Så jävla fin upplevelse. Det är så häftigt att se hur djuren överlever på grund av sin instinkt. Och låter sig inte luras. Hur det här rådjuret springer fullt ifrån hunden, stannar upp, pelar av läget och sen vänder tillbaks och inte låter sig jagas utan fintar hunden helt enkelt. Det är fascinerande. Med hörsel, lukt och syn. Ballt. Kalven faller i skottet och resten av gruppen springer upp på berget för att sedan vända och springa ner igen mot min passgranne. Alexis, en grupp hjortar på väg ner mot dig. Söderifrån, mot vägen alltså, så vänder jag om nu.
plötsligt står de bara där, hinden och kalven. Kom igen. Kör hela vägen fram till 11 minuter. Vilket pass jag har fått. Det kommer dåvilt ifrån alla håll och kanter. Och inget av djuren är drivna. Det är bara stänkdjur. Jajamän, det blir bra. Där bryter de drevet. Det var ju bra mycket mer drag under galoscherna i den här såten än förra. För vår del alltså. Jag har smält en del, inte lika mycket. Det var lite tommare på vilt i den här såten. Men fortfarande en del på benen. Varav en hjort som ligger här nere faktiskt. Det var ju kul. En stång. Den såg ojämn ut. Så antingen har den något genfel eller så har ena hornet gått av under brunsten som var över för några veckor sedan. Vi ska gå och kika på den och se hur det ser ut. Ja, det var lite som jag befarade. Den här hjorten har brutit av ena sidan. Troligtvis under brunsten här, som ni ser. Så det var inget genfel. Så egentligen är det lite synd att jag sköt en stång. Men ja, jag gjorde bedömningen och nu ligger den här. Köttet smakar absolut lika gott och själv så bryr jag mig inte om troféer. Så att för mig gör det inget. Nu ska den här släpas ner. Jag brukar alltid ha en dragrem med mig. Den ligger i bilen just nu. Gudskelov är det nedför och inte särskilt långt till vägen. Så att, men den här väger ju mer än vad min rygg klarar av kan jag säga. Skottet sitter relativt lågt men fortfarande dödligt. Alltså straffet att skjuta stora hjortar långt in i skogen. Scheisse. Så lägger vi hjorten här och väntar på transport som ska hämta hjorten och köra till slaktboden. Anledningen till att vi inte passar hjorten i skogen är för att undvika att bakterier tränger in i mage, öppna ytor. Mon Dieu! Nu kommer jag naturligtvis inte låta de andra hjortarna ligga kvar i skogen, men jag måste hämta min dragsele som jag har glömt i bilen. Alltså denna väta. Det går liksom inte. Kameror, kikarsikten, allt var blött. Hatar det. Hur som helst. På väg ut på sista såtens pass. Ligger här framför mig ett nybildat hygge. Där det kan dundra ut en massa hjortar. Vi hoppas på det. Förbjuden skjutriktning ditåt. Där står min passgranne. Jag ser honom fluorescerande.
Annars är det fritt fram att blåsa på. Det ska vi göra. Här kan de mycket väl komma bakom mig också. Note to self. Någon släppte hundarna så nu är jakten igång. Och jag hade hind och kalv på mig i sydöstra delen av hygget här. Men det kan ha varit så att de fick syn på mig innan jag fick syn på dem. Brukar ofta vara så. Så att de stack tillbaka in i såten. Hind och kalv kommer återigen ut på hygget, men jag får inget tillfälle för de stannar i förbjuden skjutriktning. Det är även långt håll och dessutom börjar det bli för mörkt så att det börjar bli svårt att avgöra vad det är för vilt man skjuter på. Och det är inget man ska tvivla på. Ja, vad är det? Fan vad jag hatar regn. Det är vidrigt. Alltså, regn och jakt, det är ungefär som att köra bil när man har druckit. Det hör inte ihop. Men tyvärr händer det då och då. Och det är otroligt störande för det förstör jakten. Alltså, hundarna får svårt att hitta vittring från djuren. Djuren står och trycker. Och det har de gjort även i detta drev. Det var i stort sett helt dött. Och så även jag inombords. För det här var veckans sista jakt för mig. Imorgon är det lördag och jag har ingenting planerat. Så det suger rent ut sagt. Men jag kan som ni kolla på jaktfilm. Så glöm inte kolla på Shots and Pots. Här har ni andra filmer att välja mellan. Och glöm inte prenumerera heller om ni vill ta del av ytterligare äventyr inom matlagning och jakt. Det kan bli så att jag tar med en järn också. Men jag ska inte köra bil. Jag lovar. Trevlig helg. Hej!